Oppositor. Settinger. Stopp. Sittninger. Eller sitting. Sen inställningar. Inställningar. Lyssnar. Ja. Stopp. Nej. Garth. Jag tog en rosa. Har blommaren kommit? Jag ska ha försvann. Mycket sidor i bäcken. Hopp, hopp. Egen. Ja, ät upp dem bara. Ät upp skiten bara. Några fågelholkar. Okej. Alldeles skär. Rosa. Och till mig. Nu startar vi bingo. Åh, nu startar bingo. Bingo! Stopp, stopp! Trycker fel. Ja. Big five. Ja! Älskar, älskar, älskar. Älskar, älskar, älskar mina, mina. Bäst. Jag låter mig. Nu ska Julia göra en låt till mig. Vad du ska komma hand om. Fötter. Tår. Oh, 74. Får jag video skicka video. Ska jag spara den? Kom igen! B6. Vänta, inte med. 4. Oh, 66. Stopp, jag hinner inte med alltså. 66. 66. B13. Ja, det är vinst. B1. Där, kom igen! 1, 11 där. 11 där. Oh, 72. Hahaha. Hahaha. Oh, herregud. B15. Trilla. Trilla. Bara fyra. B11. Visa. Ja, det var. Ska. 65 då, har jag. 65 då.
65. Fan, så klart! En till ska jag ha hört.